Tja allihopa. Vi ligger i sängen nu som ni ser. Den här videon kommer bli väldigt mörk. Ett spöke i hon. Nej, men vi ligger i sängen nu. Och vi kommer göra... Den här videon kommer bli ganska kort. Jag vet en grej som jag har varit din iPad. Nu ska det bli ljust. Ge mig. Ja, vi kan göra så här. Då måste jag fixa en grej på din iPad. Oj, vänta. Vi har bara kalsonger på oss. Jäklar, vad mycket sidor du har varit inne på. Okej. Yes. Vi skulle visa vad jag har på min iPad. Nej, det ska jag inte. Men varför? Men ljus, som du säger. Ljus. Det funkar inte. Det skulle vara bättre om det var så här. Åh, jag kan en grej. Idag har jag levt med två kompisar. Det är uppenbart. På den här. Så vi är så bättre. Så söker jag. Fan. Där har du. Där har du gjort dem. Oh shit, det blev mycket ljusare. Inte för mig. Se hur ljus jag är. Jag är vit igen. Nigger. Vit. Nigger. Vit. Nigger. Där. Nu är vi. Nu i alla fall jag. Men jag gör så här. Det är ljus. Men så. Det är inte så ljus. Ljus. Ja. Vi håller på. Ja, det finns inte mycket att prata om nu för att vi. Jag tänker inte om att prata så mycket nu när vi ska gå och lägga oss. Jag är inte trött om det, jag bara... Men liksom... Jag är sliten, jag orkade inte göra en video. Men om vi skulle så här, kommit på att göra en så här, spelvideo så skulle vi typ den redan varit uppe. Ja, den skulle redan varit uppe på kanalen just nu om vi skulle gjort en spelvideo och vi skulle liksom kommit på vad vi skulle göra och sånt. Men vi kom inte på liksom, vi har ställningen liksom, hur den ska stå och sånt när vi ska spela. Men fast jag vet inte om den är så stadig för att iPaden är typ halvvägs utanför typ platsen. Så att det kan hända att den ramlar ner och jag... Jag hade väldigt lust att köpa en ny iPad, men... När fick du din iPad? På julafton. Förra julafton. Så fick jag min iPad.
Eller så blir det en lång video. För ungefär 5 minuter och 7 sekunder. Ja, den, vi kanske kommer... Jag tror vi stänger av när det har gått... när den är 60 minuter. För att vi har typ ingenting att prata om. Ja. Jag kommer... Nej, han inte är här. För att han åker hem imorgon. Ungefär klockan 3 eller 4. Eller 1. Man vet inte. Nej, vi vet inte. Men hans föräldrar är på jobbet. Men han är här ungefär kanske 3. 1, 2, 3, 4. Någonting. Mm. Och då så vet det. När han har kommit, när han har åkt hem, då kommer jag säkert göra videos själv. Kanske typ när jag är ute och går. Men jag kan ju också ta med mig iPaden hem till han. När jag är hemma hos han och hälsar på. Men om vi hinner göra en till video så kan man ju så kan vi ju göra en video tillsammans när man är ute och går. Om vi hinner alltså. Mm. Ja, men vi har inte så mycket att prata om, så är det.